Vill du presentera? Ja, hej, jag heter Jonathan. Jag är 12 år gammal, fyller 13 och ja. Jag heter Melker, jag är 15, fyller 16 snart. Och idag har vi varit ute och plockat skräp. Och vi har tänkt att unboxa det nu. Och visa vad vi har hittat. Mm. Ja. Så välkommen in till Frida som ska leverera skräp till oss. Ursäkta om det är lite rökigt, Jonas grillar. Ja, så är det. Hjälpas åt så vi blir klara detta fort nu så vi kan integrera. Erik, kom! Visa den framför kameran, bara Erik, vart är du? Erik, kom och hämta! Kom och hämta din fula bricka. Det kommer vara ett projekt att redigera det här som... Det kan jag säga nu, det var ett jävla projekt. Gör den till en tavla. Det kan sätta speglar. Tack för att ni har kollat på videon. Ni kanske märker att det är kameraman och Jonte som sitter här. Och ni kanske har undrat vad vi använder för grejer. Kamera Canon 77D, GoPro Hero 8 Black och Nikon 5600. Mikrofon, Rode VideoMic Go och Saramonic UV Mic 9. Grilla vad vi har använt. Och redigeringsprogram är Adobe Premiere Pro. Ja. Tack och hej, leverpastej.